Oj, oj, oj. Liten, liten nymf. Jag susen igen. Oj. Tog jag den lilla hoven. Hur gjorde jag det för? Kolla. Snackar vi. Ja, dags att släppa tillbaka den här galna fisken. En sån här liten rackare. Effektivt. Ja, jag har fiskat i Snärbäcken ett par timmar idag. Och det har varit riktigt bra fiske faktiskt. Framförallt på små nymfer. Och några streamer också. Mött på tott dessutom. Det är bara det. Årets första. Abborre har blivit med. Så att jäkligt kul sträcka att fiska. Den här övre sträckan i Snärbäcken. Jag ser en del av den här. Lite utmanande, svårfiskat kanske man kan tycka, samtidigt väldigt roligt och inte alls den trängseln här. Längre ner på sträckan så är det ju mer öppet och mer folk som fiskar. Men det står gott om fisk här uppe i strömmen också. Och att nämna är att det bara flugfiskar här också. Vilket är väldigt bra tycker jag. Så väldigt, väldigt välskött och ja, bra fiske.